Alright. Okej, nu är vi igång. Okej, här kommer ett exempel på hur man kan använda randvinkelsatsen för att lösa ett problem. Jag har gjort en perfekt cirkel. Och här har vi, vadå? Vi har punkterna A, B och C, så har vi en vinkel här. A, B, eller C, B, A. Ser ut på det här viset. Vi kan kalla den här för X här inne om vi vill det. Det är en perfekt cirkel. Och vi ska ta reda på hur vinkeln, hur stor vinkeln här inuti är. Och det här är inte riktigt en mittvinkel så som vi hade i beviset. För då hade vi vinkeln här på utsidan. Så vi kommer få jobba lite grann med det här. Men, den här är helt klart likbent för vi har två radier. Bra observerat. Radierna måste vara lika långa annars har vi ingen perfekt cirkel. Och det står här att det är en perfekt cirkel så de måste vara exakt lika långa. I alla fall. Så ska vi se här nu då. Vi kan hitta den här vinkeln här på utsidan. Den kallar jag för, vad ska jag kalla den för? Q. Jag tar Q, det är en av mina favoritbokstäver. Q, okej. Vinkeln Q måste vara lika med 2 gånger vinkeln B, vad heter den? BCA. Bra. Varför då? Den här, nu ska vi se, den här måste vara 2 gånger dubbelt så stor som den här. Varför då? Det här är egentligen hela grejen. För randvinkelsatsen. Mm. Vad är randvinkelsatsen? Jag fattar inte. Ja, men jag pratade om nyss. Nej, okej. Okay. Nej, jag har inte bevisat den alls. Det är bara något vi har fått givet till oss. Det här fungerar. Och det är själva poängen med det här. Vi behöver inte bevisa det och förstå varför. Vi kan bara ta det och använda det. Vad säger Hugo? Men du sa ju att den är dubbelt så stor än vinkel C. Hur blir det 2 gånger vinkel BC också? Vinkeln BCA är den vinkel som vi får. Vi går från B till C till A. Uh-huh. Så det är vinkeln X här. Jag hade kunnat skriva vinkeln X. Ty, randvinkelsatsen. Tack. Är det kul att skriva på den? Nej, det är rätt svårt faktiskt. Randvinkelsatsen, där. Ty är så här, på grund av, eller eftersom randvinkelsatsen. Ja, typ kan vi säga också. Okej, så Q, vinkeln, nej nu har jag skrivit med vikt igen. Vinkeln Q är lika med, 2 gånger 60 grader. Det står att den är 60 grader, den här, här. Så den är 2 gånger 60. Alltså 120. Grader, lika med 120 grader. Sweet. Okej. Okay. Och då kan vi ta reda på den här sista vinkeln vi är ute efter här. Hur kan vi det? För de är 360 tillsammans. Så det borde man ha ett fint ord för. Säga att vinkeln M plus vinkeln Q tillsammans är 360 grader. På grund av att de är hoppla hejsan vinklar. Men jag kan inte det ordet. Så vi säger så här. Så jag skriver bara vinkel Q plus vinkeln M är lika med 360 grader. Så skriver jag helt varv istället. Och så får vi till slut här då. Tada! Vinkeln Q är lika med 360 grader minus 120 grader. Det borde vara 240 grader. Ja, just det. Bonuspoäng till Hanna. Vinkeln M. Oops. Nej, jag ville markera nu. Jag fick fel här, så får man skriva med röd penna. Då skriver jag ett svar på det också. Svar. Vinkeln är 240 grader. Så. Och själva beräkningarna här är ju ganska simpla. Det är inte så att man måste göra svåra saker. Det som är svårt här är liksom att säga okej, vi vill ha reda på en viss vinkel och vi kan använda det här fallet, randvinkelsatsen. Så vi plockar in det som ett verktyg och bryr oss inte om varför den fungerar. Vi vet att den funkar och så kör vi. Är det en fråga eller är det bara att sträcka på sig? Nej, om man inte får den där vinkeln BCA. Då blir det mycket jobbigare. Då kan vi inte ens lösa den här skulle jag säga. Ja, om vi inte får den. Men ja, för att randvinkelsatsen ska funka måste man ha cirkel då? Ja.
Det måste vara en cirkel, annars kan vi inte använda randvinkelsatsen. Det är också en bra fråga. Och du får 12 på den till YouTube. Ja, men nu slutar inspelningen.